samles i Guds nat. Jordens nat og sår ej i himlens borg findes mere, nej, hver en sjæl er glad. Frelste glade skar og løft din jubelsang, højt med frydsnak kommer morgenen klar. Hver en byrde der evigt løftes af, og på al din kuglen får du svar. O Jerusalem, Herrens venners hjem, hjem med lys og fred og jubelsang. Gennem lammets blod, frelst og ren og god, skal jeg nå din skønne kyst en gang. Du skal gense den, som i jordens gem, under bitter sorg du sænker ned. De skal møde dig, som på sorgens vej, har mod sabbats hele vendt fjeld. Omkring lammets trone sammen huset skal, alle tidens misnød stille og der. Blot en lille til, bare nøgnes rid, siden evig fred, halleluja. Tro som tit var svag, byttes på en dag, med beskuelse i lysets færd. Tvivl og fristelser kommer aldrig mere, når du står på hjemmets skønne strand. Aldrig skal det mørke, der er ingen nat, ingen trætte fjed og ingen brist. Hvilken salighed, når vi ses i fred, hjemme i vor faders hus til sidst. O Jerusalem, Herrens venners hjem, hjem med lys og fred og jubelsang. Gennem lammets blod, frelst og ren og god, skal jeg nå din skønne kyst en gang. Men bare si hvordan dere opplever å være her. Eller vi begynner med deg. Det er altså, jeg sa til noen her tidligere i dag at vi må jo være kommet til himmelen. Det er jo bare helt fantastisk. Så mange herlige mennesker, et vidunderlig vær. Og ikke nok med det, vi kommer inn i teltet, og vi bare kjenner Guds nærvær så utrolig sterkt. En forkynnelse som ja, det står at hjertet gleder seg ved sannhets ord. Og jeg må si det at jeg føler meg nesten opp under taket i telt. Det var på hver eneste møte. Det er bare så utrolig vidunderlig. Du, det er gøy å høre, men jeg er helt enig. Ja. Å, det er så bra, men det er gøy. Men dere er jo en gjeng her som kjenner hverandre fra før. Ja, jeg kan nesten se det, men det er jo sånn også at når en er på sånne plasser, så kan en bli kjent med nye, og når en møter nye mennesker som ikke er møtt før, men er frelst, så er det veldig spesielt, for du kan kjenne at, oi, vi kjenner hverandre etter ånden. Ja, Jarl, hvordan opplever du å være her? Det er jo andre året vi er her. Den der stemmen min forsvant her for et par dager siden, så det er noen rester igjen, så jeg prøver å snakke med det jeg har. Nei, det er jo andre året vi er her som menighet. Så i fjor så var vi oppe i 35 stykker, og i år så tror jeg vi passerer 50. Fra Troens Liv i Senter. Så for oss så er det jo, det er møtene, og så er det fellesskapet, som på en måte, det er like viktig begge deler. Mm. Veldig fantastisk flott måte å komme sammen på. Og så er det åndelige tyngden som du har i teltet, der får du det åndelige påfyllet. Og så har vi det sosiale fellesskapet, og så har vi Henning med oss. Det er bra, altså. Du, det sitter jo folk da som følger med her på TV-en etter hvert nå, så kanskje vi bare roper et sånt stort halleluja og hei til det. 1, 2, 3. Halleluja! Yeah. Og hei! Tusen hjertelig! Ha det! Du skal få sitte her, du skal få bada i Guds ord og fyllas av den helige ande, fyllas av Jesus. Og det skal komme efter den här konferensen. Därefter det här mötet så skedde det någonting. Jag kom igenom.
Du kanske är i en ekonomisk svår situation. Vet du vad? Det finns ett därefter. Så jag ska komma in på ett litet ord här. Och det är Jeremia, det 29 kapitlet och vers 11. Och har du din bibel så öppna det fort, för Jesus kommer snart och tid att gå här. Säg Jeremia 29:11. Kan du säga Jeremia 29:11? 11, säger man. Prisat vare Herren. Vet du vad det står där? Och det kommer snart upp på tavlan, tror jag, här också. Så får vi läsa den på norsk, eller svorsk, eller norsk, eller torsk. Kommer den där? Den kanske kommer. Jag vet inte. Men det står så här: jag vet väl vilka tankar jag. Är du inte glad att Gud har tankar om dig? Han sitter inte och säger: jag tänker aldrig på dem. Nej, de får sköta sig själva. Nej, Gud tänker. Nej. 29. Men det är ett bra ord det också. Säkert väldigt bra, men det får Jön predika om imorgon förmiddag. Om vi går till, så, kan vi gå till 29 kapitel, så kommer vi snart där. Jag vet vilka tankar jag har. Ska vi säga det tillsammans? Jag vet. Vilka tankar jag har för dig. Inte tankar till olyckor. Gud sitter inte och planerar olyckor. Det vore förfärligt om Gud satt i himlen och satt: nu ska vi planera en riktigt hemsk olycka här. Och svåra tider för mina barn. Utan han säger: jag vet vilka tankar jag har om det, säger Herren. Det är fredstanker och inte tanke till olycka. Jag vill ge dere en framtid och ett hopp. Halleluja. Det är aldrig galt att hoppas. Många människor har tappat hoppet. Jag möter kristna över hela världen. Och jag möter kristna ibland som kommer in i hopplöshet. Jag har inget hopp om att det ska bli bra. Och man kommer in i, och man ger upp så lätt. Vet du, idag ger människor upp för ingenting. Inte här i Norge, men jag talar om Sverige nu. Ibland så var jag en gång i Amerika, så sa hon så här: well, you know, my marriage ran out of gas. Hur ska man översätta det på norsk? Mitt äktenskap tog slut med bensin, om man säger så. Men vet du vad vi gör i Sverige när vi får bensinstopp? Vi byter inte bil, vi tankar. Amen. Det är inte dags att byta kona, det är dags att fylla tanken. Vi tror inte på att ge upp, utan det finns någonting som Gud vill lägga ner här ikväll i ditt liv. Och det är hoppet. Säg hoppet. Åh, det är lätt att förlora hoppet. Djävulen tror jag arbetar över till för att få oss att känna hopplöshet. Utan att vi talar mycket om tro, vi talar om kärlek. Men mitt emellan tron och kärleken finns hoppet. Hoppet som binder ihop tron med kärleken. Och jag tror att det som Hebreerbrevet säger, att hoppet är, att tron är en fast övertygelse om ting som man hoppas. Och utan hopp blir det ingen tro. Man kan ju, vem som helst kan ju känna hopplöshet ibland. Om man undrar, finns det en framtid? Vet du att på det här, den här sökmotorn man har på internet, hur säger, mina barn säger att jag säger det här fel alltid. Heter Google eller Google eller? Så heter det, ja. Vi låter henne säga. Google. Google. Mina barn säger: du är gammalmodig pappa, du kan inte ens uttala det rätt, säger de. Men om du söker på ordet hopp där, så är det inte 1 miljon klick, det är inte 2 miljoner, det är inte 10 miljoner, det är inte 100 miljoner, det är inte 1 miljard, det är inte 2 miljarder, det är 2,3 miljarder klick på det ordet. Det säger mig någon
Det är någon som söker hopp i världen idag. Det är inte hopplöst. Det finns ett hopp och hans namn är Jesus Kristus. Alltså hans namn är Jesus Kristus. Han kan ge dig hopp. Han kan ge dig framtid. Det är så många människor som inte ser, du kanske inte ser framtid. Men Gud har tankar om din framtid. Gud tänker framåt. Han vill ge dig hopp här ikväll i det här tältet. Kan hoppet födas igen i ditt liv. Att det ska bli bra. Det ska bli väl. Halleluja. Vi kan alla råka in ut. Förra året hade jag en smäll, som de sa, på mitt hjärta. Jag hade inte problem med mitt hjärta, jag tror hjärtat hade problem med mig. Det gick lite för fort i mitt liv och jag reser ju varje dag. Jag vet ju knappt var jag är när jag vaknar på morgonen, utan det är alltid en ny säng. I och med att jag reser i många länder så är det så där. Men, och jag blev dålig och blev inlagd på Akademiska sjukhuset i Uppsala. Det var en lång story, men jag blev sämre och sämre och jag kom in där på fredagen, så tittade läkaren på mig och sa att ja, du behöver inte skrivas in, sa han, du ska ligga på operationsbordet om 5 minuter, sa han. Jag tänkte, oj, så. Så jag la mig på operationsbordet och sa han, du kommer vara vaken nu när vi gör den här operationen, går in i ditt hjärta, sa han. Jaha, kan jag ta fram iPhonen och filma det här också? Det är inte varje dag man är inne, jag vill se hur det ser ut i mitt hjärta. Ja, du kommer att se det på skrinen där, sa han. Så han satte en kamera på hjärtat och så drog de in ett sånt här, ja, något in i handen där då. Och där så fick jag se mitt hjärta. Och det var ett sånt fint hjärta. Det slog. Jag såg hur det brann för världens frälsning. Det bara slog. Ja, det var så härligt. Och se det. Jag tänkte, wow. Och sen satte de igång och jobbade och sprutade in kontrastvätska där så jag kunde se alla kärlen runt hjärtat. Och jag tänkte att de skulle vara allvarliga och hålla på liksom. Men de höll på att prata om andra grejer, vem som vann fotbollen igår. Och jag tänkte, hallå, det är mitt hjärta, du får inte prata fotboll här nu. Och skrattade gjorde de. Och jag tänkte, det här är ju allvarligt. Men så helt plötsligt så såg jag läkarens ansikte bara frös. Så tittade han på sköterskan och sa han, oj, sa han, det här är allvarligt, sa han. Det är 99% blockerat det här kärlet. Det är bara 1% kvar. Och när han sa det där så var det som att jag kände hopplöshet. Och det var ungefär som Beethovens 5:e symfoni. Ba-ba-ba-ba. Har du hört den där? Djävulen spelar den ibland liksom. Ba-ba-ba-ba. Nu är det slut. Infarkten är nära. Och det var liksom bara tyst i rummet. Inget tal om fotboll längre, ingenting. Jag nästan önskar att det var tal om fotboll. Men det var inget sånt. Men så vände han sig om och så tittade han, böjde han sig och så tittade han i sig. För han såg väl att jag blev lite tyst också. Jag höll på med min iPhone där jag var fullt upp och fotograferade och så sa han så här, men du behöver inte vara rädd och orolig, sa han. För jag är väldigt bra på de här grejerna, sa han. Och jag ska fixa det här, sa han. Och då tänkte jag när han sa, precis så är det här ikväll. Jesus säger till dig, ja, det där är jobbigt, det där är svårt. Men vet du, jag är väldigt bra på de här grejerna. Oh! Jag kan göra under. Jag kan hela. Jag kan få det där som ser så svårt ut att bli det lättaste som finns i ditt liv. Därför att jag har all makten i himlen och på jorden. Alltså halleluja, låt oss ge Jesus en applåd. En skicklig, han kan göra. Han ger framtid, han ger hopp. Åh, prisat vare Herrens namn. Jag är den enda som har en kavaj på mig i det här tältet. Varför jag på mig det för? Skönt att vara fri. Man vet inte var man kommer i världen, men tar på sig för säkerhets skull. Jag tänkte att Jörn hade slips och allt, men det hade han ju inte. Det här var skoj.
Så hur det än ser ut, vad det än är, så säger Gud bara en sak. Jag har tankar för dig. Jag har framtid för dig. Den där cancern ska inte få äta, kräft ska inte äta upp ditt liv. Den där hjärtats slagen ska slå igen. Det här, den här, vad heter skin, hudproblemen ska bli botade. Det här äktenskapet ska komma igenom. Det finns en framtid för dig och din kona. Det finns en framtid för dina barn. De ska inte gå under. De ska bli frälst. Halleluja. Och det finns en framtid för Norge. Det finns en framtid för frikyrkligheten i Norge. Det finns en framtid för kristendomen i det här landet. Amen. Vi tror på väckelse i det här tältet. Det är därför det här tältet finns, tror jag. Det är därför jag åker som en skottspol över hela världen. Och präker och präker och präker. Sådana män ska man ställa sig bakom. Det är fantastiskt. Och jag tror att Gud vill ingjuta nytt hopp också i kristenheten. För jag möter överallt hopplöshet. Åh, det är så trögt. Åh, det är så jobbigt. Oj, oj, oj. Men Gud säger inte oj, oj. Jag har aldrig hört Gud säga oj, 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 det är jobbigt. Har du hört han säga oj, nej, nu är det slut. Vi hade ett barnprogram i Sverige som heter Magnus och 5, 4 och 2 elefanter heter det. Ni hade inte det i Norge kanske, men det slutade alltid med att en elefant som hade en snabel och så stod det knut på snabel och så som en ballong som blöser så, nu är det slut. Och det var djävulen säger bara, nu är det slut. Och spelar han Beethoven, ba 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 ba, och det är bara mål. Vi hade en svensk serie som heter Emil i Lönneberga, kom ni ihåg den? Det fanns, han var ju väldigt härlig, för han hissade ju upp systern i flaggstånga och hade mycket idéer och framtidstro. Det var som en evangelist där liksom, han gick omkring. De gamla fick åka släde på vintern och det var ju han de skrev om, det var ju inte Krösa Maja. Den där gamla tanten på gården som alltid var negativ. Hur förfärligt det är allting, ja, jag har hört att när man får det då dör man. Och ibland så tror jag att den här Krösa Maja-anden kommer in i enheten. Och jag tror vi ska driva bort den här Krösa Maja-anden den här veckan. Låt oss tro Gud att vi får ny kraft, livsinitiativ in i kristenheten. Så att det blir rörelse av den heliga ande. Vi kan förlösa det genom att tala annorlunda. Ja, men det kan ju se hopplöst ut för vem som helst ibland. Jag tänker ofta på Abraham. Han var 70 år. Det är en ganska stor ålder, eller stor, väl ålder, kommen ålder. Hur gammal är du, Jörn? Du är 49. Var det 50 nästa år då? Får man komma på kalaset då, eller? Ja, snällt. Jag gillar födelsedagskalas. Men han var 70 och konan var 60. Och så kommer Gud. Därför att de hade en hopplös situation. De hade försökt att få ett barn under hela sitt liv. Och de hade inte fått några barn. Och på den tiden så var det förfärligt att inte ha barn. Det var att man hade ingen framtid. Man hade ingen som tog hand om en. Det fanns inga ålderdomshem. Det fanns ingen, om inte det fanns några barn. Så dog någonting av framtidstro i familjen. Och en dag så kommer Gud och då var ju, står ju Abraham var i tältet. Det var det första tältmötet när det var Abraham som började med tält. Så det är bibliskt. Halleluja. Han tog ner och upp det, precis som ni gör. Upp och ner, upp och ner. Det är tröttsamt men det är härligt. Men Gud var tvungen att ta dem ut ur tältet. För att inne i tältet kunde han inte se. Han kunde bara se tälttaket. Så han tog ut honom en kväll. För att visa honom 1000 Star Hotel. Och så sa han, Abraham, kan du se?
Stjärnorna. Ja, jag kan se dem. Så många barn ska du få. Jag kan höra Abraham. Wow. Har du någon gång tittat i Bibeln och sett ett löfte och fått det här? Wow. Yes. Och han tittade upp igen. Han var 70. Wow. Jag ska få så många barn. Men jag vet precis vad han gör. Men så tittar han ner på Sara. Oh nej, gode Gud. Nej. Det går inte. Så tittar han upp igen. Wow. Nej. Och så tror jag han tänkte, Gud, hur ska du göra detta? Men här står det. Vet du, står det en gammal sång? Gör så som Abraham gjorde. Blicka mot himlen upp. Medan du stjärnorna räknar, växer din tro, ditt hopp. Amen. Ibland må vi lyfta ögonen på det som Gud har sagt. Inte vad omständigheterna säger. För då blir det hopplöst. Så fort han tittade på Sara så... Sara var vacker. Det står i Bibeln att hon var vacker. Hon var inte ful. Hon var inte stygg. Det var en fin kona han hade. Hon var så vacker så att alla ville gifta sig med henne. Kungarna, alla ville ha henne. Så sa han, nej, det är min syster. Så han blev ju rädd då. Han ljög till mig. Tänk att trons fader ljög. Det är förfärligt. Nej, det är inte min kona, det är min syster. Amen. Men så är plötsligt så står det att han får tro på Gud. Men situationen blev ju inte bättre för att han hade liksom fått tro. Det blev sämre. Har du varit med om det? Du känner att du får wow. Och så blir det bara värre. Sara blev 65, han blev 75, 80, 85, 90, 90. Det gick 30 år. Och inga barn. Du kan tänka dig när de blev 100. Och 90. Kanske inga tänder kvar. Man vet ju inte. Vi kan ju tappa tänderna redan nu. Kan du höra Gud? Jag vet inte. Vi har ingen skriftställe på det. Det fanns inga tandläkare heller. Och inga tandborstar. Det var inte så lätt i öknen. Jag fick kanske ta sand då. Sandblästring, jag vet inte. Jag vet inte hur de var, så jag har inte studerat det där riktigt. Ska någon studera? Det är nya tankar. Men när Sara var 90 och Abraham var 100, så kommer Gud in igen i deras liv. Det är klart, det står ju faktiskt att Sara gjorde i ordning lammkött, får i kol. Det var den första fårikål som gjordes i världshistorien. Det startade inte i Norge, det startade där. Så klart, de hade nog tänder för hon gjorde ju kött. Jag vet inte, det här är... Det är tokigt det här. Men man må ju undra ibland. Och så kommer Gud. Thank you.
Hi, I'm Don Moen, and I want to say a big hello to all my friends in Denmark and Scandinavia, and let you know that I'll be visiting Scandinavia for my very first time, December 19th, 2013, at the Culture Center in Copenhagen. It's going to be a great night as we celebrate Christmas together. I'll be singing some of my favorite songs and be joined with some of the top gospel artists in Denmark, like Linda Andrews, the Absolute Gospel Singers, and many, many more. It's going to be a great night to celebrate Christmas together. So come join me. Get your tickets now. I look forward to seeing you soon.